vänta lite nu. Var ska jag titta någonstans? Ska jag titta på det här eller? Äntligen är det någon förändring i skolan att man arbetar mer som det ser ut när man kommer ut. Här på Selma Lagerlöfs gymnasiet så började vi för 2 år sedan satsa på ett entreprenöriellt lärande. Vi får ett mål utifrån kursmålen. Så man väljer själv hur man vill göra arbetet. Man kan gå på intervjuer eller studiebesök eller bara leta fakta. Utgå från själva arbetssätt och lärande. Och då blir de färdiga med den kursen, arbetssätt och lärande. Men de har även andra kursmål som svenska, engelska och estetisk verksamhet i den här kursen. Så att man även uppnår andra kursmål. Vi har en handlingsplan och visar hur vi ska uppnå målen. Att man tar mycket mer ansvar alltså. Det är du själv som avgör hur du ska göra, på vilket sätt du ska göra. Och det är nog det som driver dig. Så som jag säger, entreprenöriellt lärande, så är det som en pedagogisk form med flera olika pedagogiska metoder i. Och som ett förhållningssätt, alltså där det mycket har med hur man bemöter eleverna. Det var en vilja från pedagogerna på barn- och fritidsprogrammet som kände att de ville hitta något annorlunda sätt för att stimulera elevernas både motivation och högre måluppfyllelse. Jag kan vara i ett klassrum eller med en klass från 8 på morgonen till 3. Och då arbetar de med det här temat som då kan sträcka sig under flera veckor. Och i temat är det då olika uppdrag. Som det kan vara uppdrag på en dag, det kan vara uppdrag på 2 dagar upp till 2 veckor. Jag och några tjejer i ettan gjorde 2 filmer. En som vi gick runt och intervjuade folk och en där vi skulle se hur handikappsvänligt det var i Landskrona. Då jag fick åka rullstol runt halva Landskrona. Så mötte man andra människors blickar och sånt, det var lite spännande. Om man tittar rent ekonomiskt för skolans del så är det faktiskt så att vi behåller eleverna här i skolan. De fullföljer sina studier och sen är det att eleverna, de växer, hela individen växer. Jag tycker det är jättebra för att bara sitta till prov, det gör att man pressar in sakerna. Och sen så gör man bara till prov och sen får man nya grejer att få in till nästa prov. Vilket gör att man tappar bort det man redan har tagit in till förra provet liksom. Nu jobbar man med en viss tid och man får själv skriva hela arbetet. Hur det fungerar ute i samhället, verkliga livet så att säga, och du lär dig det redan i ettan. Så du är väl förberedd när du kommer ut, att studenterna så. Jag har fått bättre betyg för att jag kan koncentrera mig på en sak och inte tre.